Tarek Taylors oro för bebisen bestämmer vad Sofia får göra. Tarek Taylor och Sofia Ståhl väntar sitt första barn tillsammans och Sofia är nu i sjunde månaden. Nu berättar hon om hennes mående och om Tareks oro för bebisen där han bestämmer över Sofia. Stjärnkocken Tarek Taylor, 55, och hälsoprofilen Sofia Ståhl, 36, väntar just nu sitt första barn tillsammans. De lärde känna varandra under inspelningen av tv-programmet Lyckomöten och 2022 gick de ut med att de var ett par. Tillsammans har de ett företag där de åker runt i landet och föreläser om välmående och de håller även på att bygga hus i Nacka som vi framöver kommer få ta del av i ett nytt program. Allt detta samtidigt som en liten växer i Sofias mage, vilket gör att Tarek tar till vissa åtgärder. Tarek Taylors oro för bebisen med Sofia Ståhl säger åt henne vad hon inte bör göra. Både Tarek och Sofia har barn från tidigare relationer. Sofia har dottern Edith som föddes 2017 och Tarek har dottern Ellen, 20. Hen har tidigare rapporterat om Sofia Ståhls skräckförlossning där hon under sin förra födsel förlorade väldigt mycket blod. Även hennes förra graviditet var tuffare än den här. Jag vågar knappt säga det, men jag har inga krämpor. Förra gången hade jag järnbrist, illamående, foglossning, jag var torr i munnen hela tiden. Nu får jag ju anpassa lite grann såklart, men än så länge är inte magen gigantisk, så då kan jag ju ändå köra på, har hon tidigare sagt till mamma. Men i vardagen och under husbygget är Tarek ändå väldigt mån om att hans gravida sambo inte ska slita ut sig för mycket. Men sen är Tarek hela tiden så här, nej, ta inte den älskling, lyft inte den där, jag tar den där, fortsatte Sofia. Sofia Ståhls besked om graviditeten, sammandragning. På sin blogg berättar Sofia att hon nu är i vecka i 25, vilket innebär att hon redan är i sjunde månaden. Hon ger också en ny uppdatering om hur hon mår. Jag mår fortsatt bra och har inga krämpor. Har börjat få någon enstaka sammandragning men inte mer än så. Bäcken och fogar protesterar lite ibland när det blivit för mycket men inte mer än så, vilket jag är oerhört tacksam över. Just nu känns graviditeten väldigt okomplicerad och lugnet bor i mig. Det märks på hungern att den lilla växer mycket så behöver ha ännu fler snacks redo. Som hälsocoach är det ingen förvåning att Sofia är mån om sin hälsa och i en ny intervju med mamma säger hon att det är viktigt att man måste komma ihåg sig själv när man är gravid. Om man mår dåligt blir det lätt att man börjar prioritera bort saker som man egentligen mår bra av. Så det är viktigt att fortsätta röra på sig, att fortsätta lyssna på kroppen, att fortsätta ta hand om sig och fortsätta vara aktiv, men såklart anpassa.